När TFFs ordförande Per-Anders Abrahamsson hörde av sig till Barbro Bengtsson för att erbjuda henne jobbet som klubbens marknadsansvarige hösten 2003 blev hon minst sagt förvånad. Jag tror att han har ringt fel. För att det börjar med att han säger att jag heter Per-Anders Abrahamsson och är ordförande i Trelleborgs FF och är urolog. Så sa jag, men du, alltså jag är kvinna, jag behöver ingen urolog, så jag tror att du har ringt fel. Men det hade han ju inte. Men jag var helt övertygad om att det var inte mig han sökte, men så var det. Barbro Bengtsson hade tidigare i större delen av livet arbetat som reseledare. Hon bestämde sig för att testa på arbetet i TFF och tog tjänstledigt i 6 månader från sin dåvarande tjänst som marknadschef på ett danskt rederi. Hon beskriver de första månaderna i klubben som tuffa. Första 3 så kan jag ärligt säga nu när jag varit här så länge att jag var inte så säker på att jag skulle stanna mer än just de 6 månaderna. Jag kom till en avdelning som ingen hade jobbat med innan. Och jag kom ifrån ett jobb där man hade en hel avdelning som hade jobbat med det och jobbade kontinuerligt med marknad och försäljningsfrågor. Och så kommer man till ett ställe där liksom inte inget eller väldigt, väldigt lite var gjort innan. Och det var liksom att börja från ruta 1. Rasera och riva alla eventuella murar och alla eventuella saker som var gjorda. Och så börja och bygga från nytt. Och det är klart det är kämpigt när man ska göra det och när man då inte kan branschen riktigt som inte jag kunde. Jag kan, som jag sa tidigare, jag kan inte så mycket om fotboll fortfarande, men jag kunde ännu mindre då. Och innan man lär sig liksom, vilka regler som gäller och vad kan man göra och hur ska det se ut och vad tycker fotbollspubliken om? Va? Det är en ständig process som pågår alltid. Därför var jag efter ett par, 3 månader ganska säker på att jag skulle tacka för mig och gå efter de där 6 månaderna. Men det växte och det visade sig att intresset för att bygga nätverk och näringslivet var intresserad av att tillhöra vårt nätverk. Vi hade ju inte det innan. Och det gör ju liksom när man upptäcker, man får ju höra för vad man gör och så tycker man att då växer man ju också som människa och så tycker man dessutom att det är ganska roligt det man gör. Jag tycker att det är fantastiskt roligt att lilla Trelleborg, som vi trots allt är med 40 000 invånare i hela kommunen, kan ha ett allsvenskt fotbollslag. Och det är inte så säkert på att man liksom förstår vidden av det riktigt alltid här i Trelleborg. Och det är lite synd tycker jag. För vi är värda mer än 3 000 i ett snitt och sett över till en hel säsong. Absolut är vi det, med tanke på det marknadsvärde som vi har och så goda ambassadörer vi är för Trelleborgs kommun och Trelleborgs stad. Hur är det att ha ditt arbete just i Trelleborg med tanke på de förutsättningar som du nämner här? Ja, vi har ju betydligt tuffare förutsättningar. Dels är det en liten kommun, det bor 40 000 i hela kommunen. Och sen jobbar man liksom från 3 sidor och med det menar jag vi har vatten på ena hållet. Där bor det liksom ingen, där har vi inga kunder. Och sen har vi ju en stor konkurrent bara 3 mil härifrån som också är duktiga, precis som vi, på dammsugarmarknaden. Men med våra sportsliga framgångar som vi hade i fjol så är jag så glad att vi kan erbjuda de som samarbetar med oss i näringslivet en bra sportslig insats. Barbro Bengtssons ointresse för fotboll och tveksamhet att ge sig in i det här jobbet hösten 2003 är numera ett minne blott. Idag har hon svårt att se sig på någon annan arbetsplats än Trelleborgs FF. Jag kan säga, ibland känner jag så här, jag brukar ställa mig själv frågan ibland, var det roligare att jobba i resebranschen? Jag var tidigare sin tjusning på något sätt. Va? Och jag tyckte det var jätteroligt, jag såg hela världen och det var ett sätt för mig att leva då. Men idag skulle jag inte vilja göra någonting annat än att vara här just nu i alla fall.